Har du dåligt självförtroende? Jag vet hur man fixar ett grymt bra självförtroende. Det är ju så här, hjärnan kan inte göra skillnad på verklighet och fantasi. Så även om du aldrig säljer, aldrig lyckas sälja budget, om du kan visualisera, skapa en bild av det perfekta säljsamtalet där du klarar av alla invändningar, du blir perfekt på closa, du presenterar som en gud, ställer magiska frågor. Om du kan göra det 25-30 gånger innan du går in på kundbesöket så kommer din hjärna tro att du har lyckats. Och självförtroende, det får man av att lyckas många gånger. Så du kan lura ditt undermedvetna och tro att du har sålt 25 gånger. Och tror du det, då kommer du sälja en 26 också när du träffar kunden på riktigt. Det är ett fantastiskt sätt att få ett magiskt självförtroende.